Jag kom till Sverige när jag var 1 år gammal. Eller kom och inte kom. Det var inget jag valde. Det var ingenting mina föräldrar valde. Det var ett litet val kan man säga. Mellan att överleva. Eller stanna kvar. Och dö. Jag kom till det här landet. Vi kom till det här landet. För att kunna tala vårt egna språk. Inte för att glömma bort vårt egna språk. Utan för att kunna tala mitt språk utan att få kulan. När jag kom till Sverige så flyttade vi in i ett litet förort som ligger strax utanför Göteborg. Lövgärdet som ligger i Angered. Jag har fått lära mig väldigt mycket under min uppväxt och har haft nytta av att växa upp i förorten lika mycket som har fått se saker och ting som inte alls är så den bilden man har av Sverige idag. Den bilden som man ständigt försöker glömma bort eller dölja. Jag har haft så mycket nytta av min uppväxt för att jag har fått se sanningen. Den sanning som man försöker dölja. I somras så var jag på en förra sommaren menar, så var jag på en resa i mitt hemland. Jag tänker inte nämna vilket land det är idag eftersom det spelar ingen roll för detta som jag denna resan det jag såg på denna resan det sker överallt i världen. Det sker från ena hörnet av världen till den andra. Så vi tog flyget härifrån och landade där borta. Till en början var jag väldigt bortskämd av mig. När man kommer till ett nytt land där det är ganska varmt, där det är dålig klimat, annorlunda från Sverige. Så jag var lite så här, vad är det för värme? Jag orkar inte, kan vi inte åka tillbaka till Sverige? Jag orkar inte. Så det var väldigt mycket så tjat som om det skulle hjälpa. Tror mig, mina föräldrar fick lida för det. Och så väl fram i resan så var det till en början mycket tjat och mycket tröttsamhet, men det jag ännu inte visste, det var hur mycket den här resan skulle tillföra till mig. Hur mycket nytta jag skulle ha av den här resan senare till mitt liv. Jag kommer ihåg det. Det var som om igår. Jag och min far vi tog en promenad ute på staden där affärerna låg. Det jag genast la märke till, det var ju självklart skillnaden mellan gatorna där och gatorna i Sverige. Men det var inte det som fick mitt hjärta att brysta till och bara smälta ihop. Det var nämligen när jag gick genom gatan, barn i min ålder, kanske yngre, i den värme som jag inte ens kunde vara i normal läge. De stod där, de låg där och säljde varor för ynka slanten för att kunna överleva dagen. Det var en extrem barnfattigdom jag såg. Men jag visste inte om det. Jag sa till min pappa. Pappa, vad är detta? Jo, son. Det här gör de för att överleva. Jag vill att du ska se detta. Jag vill att du ska se detta för att kunna försöka förbättra saker. För att kunna försöka hjälpa dessa. För det är viktigt att du inte bara ser saker och ting ur en annan perspektiv. Utan får se sådana här saker och ting. Så jag såg detta och gick tillbaka till hotellet och jag hade många sömnlösa nätter efter det. För jag tänkte, varför ska det vara så här? Varför ska jag vill också antingen så ska vi allihopa tillsammans, även de barnen vara lika bra förutsättningar som jag har, eller så ska jag vara med dem där, för det är inte rätt. Med dessa tankar i behåll så tog jag flyget tillbaka till Sverige och dessa bilder det jag hade fått se var fortfarande kvar i min bakhuvud och jag tänkte på det. Men väl tillbaka till Sverige och i förorten började mina tankar utvecklas. För den här barnfattigdomen som jag såg där, den existerade här hemma i Sverige också. Jag hade inte lagt märke till det innan men
Jag hade ju själv kompisar. Jag har kompisar som kan inte åka in till stan för att det inte finns pengar för en spårvagnsbiljett. Eller att de inte kan åka in till stan för att det inte finns pengar till en vanlig grej som många ungdomar kan göra, många ungdomar i andra områden kan göra, till exempel en vanlig fika. Fast inte pengar för det. Jag har kompisar som själv har stått med mig som nu sitter inne på grund av fattigdom som har lett till kriminalitet, som har lett till den vägen. Och så sitter politikerna och ständigt i angred försöker skära ner på skolorna, skära ner på antalet personal, skära ner på de flesta resurser som finns där för ungdomarna. Hur ska man då kunna utvecklas? Hur ska en vanlig ungdom som bor där få samma förutsättning som en annan ungdom? Hur ska det gå till? Så det är väldigt viktigt att man satsar på barn och ungdomar. För ett talesätt som jag brukar använda det är: om du vill ha en bra skörd måste du odla bra. Odlar du inte bra får du ingen bra skörd sen. Detsamma gäller samhället. Vill man få en bra samhälle måste man börja i grunden. Man odlar inte något bra när man odlar problem till sig själv, när man ger dessa barn sämre förutsättningar. För det kan sluta i kriminalitet. Det kan sluta i andra problem för samhället sen. Därför tycker jag det är väldigt viktigt att man satsar på barn. Och det är inte viktigt bara att man ständigt sitter och bara, självklart det är viktigt att man ger pengar, men också att man ifrågasätter de här fonderna, de här som ska hjälpa ungdomar, både internationellt och inrikes. För att även om Sverige är ändå tillräckligt bra för att kunna försöka påverka utrikes, utlandet. För att om inte vi hjälper, det är en mänsklig skyldighet att även kunna hjälpa utåt. För alla, vi är människor. Nu har det precis varit helg. Och jag har kompisar som inte kunnat ha en vanlig helg på grund av just det här barnfattigdomen i Sverige 2011. Det är väldigt viktigt att alla människor ser detta. Att inte media lägger undan detta. Att man inte bara skär ner på detta för att själv kunna tjäna på det i sin egna ficka. För det här går åt fel väg. Det är väldigt viktigt. Jag hoppas att om jag har ett minsta lilla skillnad här idag genom att prata inför alla er som är här och alla där hemma. Minsta lilla, då är jag glad, för minsta lilla kan vara så mycket i den här kampen. Och om alla gör det tillsammans då kan vi sätta stopp för barnfattigdomen. Som existerar mycket mer än vad man kanske tror. Jag hoppas att jag satt på som avtryck. Tack för mig.